Hej! Dagens titel är Andliga brevlådan. Jag kunde ha återhämtat mitt röst lite grann, så nu det går att prata här. Det är jättebra. Så dagens ämne är andliga brevlådan. Låter det lite spännande? Ja. Så förra veckan hade Ing-Marie en dröm. Enligt hennes dröm, borde finnas brevlådan på annikset också, inte bara fysiskt. Så i drömmen letade Ing-Marie, var finns min andliga brevlåda? Måste jag hämta brev från Gud? Men det slutar inte. Hon fortsätter leta efter hon blev vaken. Hon led efter fortfarande. Så vilken dröm hade hon? Det är bra att hon själv berättar. Då kommer hennes video. Ja, tyvärr kan jag inte vara med er idag, för jag arbetar på judiska hemmet. Men Katsuki blev inspirerad av en dröm jag hade i veckan, som kommer vara startpunkten för hans predikan. Och drömmen var så här, det var en röst som förklarade att alla har ju liksom en brevlåda där man får post, liksom brev och reklam och enstaka paket. Och den kollar man ju varje dag. Men grejen är att det finns också en andlig brevlåda, förklarade rösten för mig. Och den måste man också kolla varje dag. Jag får helt enkelt få nya meddelanden från Gud. Och genast i drömmen så börjar jag leta, var fanns den här andliga brevlådan i vårt nya hem här på Södermalm. Och det är väl det både Katsuki har gjort nu under veckan. Var finns vår andliga brevlåda i vårt nya hem? Liksom, till exempel, var ska vårt altare stå? Vad är bäst plats för? En lugn stund och meditera. Så jag tänker mer praktiskt, jag har letat platser, men Katsuki han tänker mer på den djupare innebörden som han nu kommer att förklara. Ja, tack så mycket. Ing-Marie, du fortsätter leta efter. Ja, jag fortsätter att leta. Ja, men jag tror vi har hittat det. Ja. Ja, jag tänkte också lite mycket om det. Vad är andliga brevlådan? Det kommer jag på ett citat. Det här citatet har inget att göra med brevlådan. Men det dykt upp. Så måste jag läsa. Mannens skatt är inte av honom själv. Den ägs av kvinnan och hennes skatt hör till honom. Kortfattat, ägarskap har blivit utbytt. Ja. Och så vidare. Det är en välkänd citat. Om vi vore verkligen medvetna om det, då finns inget problem i familjen. Jag tror det är verkligen stämma.
Ja, då tänkte jag vidare, eller fick jag inspiration vidare. Ja, sexuella organ, könsorgan är jätteviktiga för oss. Men det egenskap har blivit utbytt. Brev från Gud är också jätteviktigt. Då tänker jag lite vidare. Ja. Varför inte så? Ja. Jag har Ingmaris brevlåda. Ingmarie har min brevlåda. Gud fick viktiga meddelande. Kanske ibland inte direkt till mig, utan till henne. Eller Gud skickar viktiga informationen till Ingmarie, men kanske inte direkt till henne, kanske genom mig. Om vi tänker så här, kanske jättefint också, jättebra, kanske. Så tänker jag. Men saken är, alltså, himmelska föräldrar skulle kunna skicka ett viktigt meddelande till mig, som jag sagt, inte direkt till mig, utan kanske indirekt genom min fru. Vad är meningen av det? Varför är det så viktigt att tänka så här? Och varför tycks jag att det är så viktigt? Ja. Det är så att det påminner mig lite grann vad Sanafa brukade göra. Och vad Sanafa brukar förklara lite grann. Ja, viktiga providensen. Så jag kommer ihåg vad Sanafa brukade säga. Jag kunde inte riktigt hämta citatet själva. Men det betyder ungefär så här. Det kostar oss att ta emot sanning eller budskap från Gud. Det kostar. Det är inte gratis. Om man har fått sanningen eller budskap, antingen måste man ha redan betalt för det, eller måste man betala sen. Så, vilket innebär, om man skulle misslyckas att ta hand om det här budskapet, det kan vara jätteilla i livet. Eller måste man gott göra eller betala något. Har ni hört någonting sånt? Yes. Så, därför är det så att om det händer viktiga saker, och om det kommer att hända viktiga providentiella saker, brukar det Sanafa inte säga oss direkt innan det inträffade. Ja. Bara Sanafa säga, kom hit, gör det, utan att han hade förklarat allt. Och om efter det har hänt, säger han, ja tack att ni har gjort. Det var så viktigt att ni gjorde så här också. Varför är det så? Ja, som jag har förklarat lite grann, eller våra Sanafa brukar förklara. Om vi visste redan allting, och om vi skulle ändå misslycka, då priset är jättehögt. Eftersom vi visste allt, trots det gjorde vi inte. Men om vi visste inte hela sanningen, ja, därför kunde vi inte göra allt, då finns utrymme för Gud att ge oss andra chans. Så därför använder himlen ofta att skicka oss och säga någonting till oss indirekt. Vi ska fatta med vår egen intuition eller bön. Vad det skulle innebära. Därför kommer nu den bilden. Och Jan Peter kommer, han ska berätta någonting, två exempel om den 1973, Vietnamkriget. Och sen också internationella missionen samlades. Kan du lite berätta, lite två exempel. Sanafa förklarade inte så mycket, men efteråt det var hjälpligen viktigt.
Katsuki påminner om två händelser som hände. Ena var 73. Ja, det. Ja, det hör ni också. Det var 1973. Det var väl... Det var precis när Vietnamkriget avslutades. Det var ett... Då drog nordkoreanska regeringen slutsatsen att nu är amerikanerna inte beredda direkt efter det här debaclet att ge sig in i ett nytt krig i Asien. Så de tänkte nu är det läge att anfalla Sydkorea. Och då bad fader Moon att alla medlemmar världen över i olika huvudstäder, vi skulle gå runt stan. Fred, du var med. Du kommer ihåg det. Vi skulle vara tysta. Vi skulle inte säga någonting. Och vi skulle bara gå runt. Vi visste inte varför. Och folk försökte prata med oss. Men vi bara... och tyckte... men vi gjorde det. Och efteråt förklarades det. Det här var ju vintern 73, 74. Jag vet inte exakt när det var. Men det var den. Då förklarade far, han hade förstått att nordkoreaner planerade ett anfall och snabbt inta Seoul. Men för att göra det måste de korsa Hanfloden, tror jag. Och den fryser normalt varje år så att stridsvagnar kan köra över. Men det året gjorde de inte det. Och det var den betingelse som far sa åt oss att göra. Vi skulle gå runt världens huvudstäder. Utan att säga ett ord. Och det skulle vara en betingelse. Och det gjorde att isen höll inte. Så nordkoreanerna förstod. Vi kan inte bara anfalla med infanteri. Det funkar inte. Du måste ha en stridsvagnstyrka för att slå igenom försvaret. Så de avskrev det där. Och jag minns. Nu efteråt kommer jag ihåg. Doris Orme. Hon gjorde ju samma i London. De tågade runt. Och efteråt. Hon var ju lite andlig. Så öppnades himlen. Och en ängel kom och sa med stor lättnad, tack att ni gjorde det här. Hon visste inte heller vad det var frågan om. Men far förklarade ju sen att tack vare det där så frös inte isen. Och sen, det var ungefär vid tiden för Joy Do Rally eller något sånt där. Ann-Marie var med där. Yes. Yes. Så Persons överallt. Och... Och då var det också att Nordkorea planerade. För att då hade Nixon fått avgå. Och de menade att Amerika var inte starkt. De skulle inte reagera. Nixon skulle ha sagt pang. Men i och med att Nixon hade avgått så var det läge. Och, Amerika var inte stridsberedd, menar de. Och då var far kallade in ungdomar. Mycket från Amerika men hela världen. Så om Nordkorea hade anfallt då hade många av... Ann-Marie till exempel blivit dödad i attacken. Och då förstod de att nu hade Amerika blivit förödmjukat, men de hade börjat hämta sig lite. Om då Nordkorea skulle döda en massa amerikanska ungdomar, då skulle amerikanska folk säga, nej nu ska de få. Och därför så stoppades också det. Far visste ju liksom vad Nordkorea, han kände fick väl. Ja, någonting i den stilen. Tack. Tack så mycket. Så det är jättestora providentiella fenomenen. Även vi vet inte varför, men budskapet är indirekt, inte så tidigt, men det vi kan lära oss någonting. Nu har vi 40 dagars betingelse. Ja? Fast alla är med, om ni har redan börjat, gå i. Okay. Vi ber för Sanamus amor bra. Och Sanna Fars Universal Sons jubileet ska gå bra. Och Victory 2020. Ja. Det är ju 40 dagars betingelse. Och Sverige har betingelse att studera och göra fundok 20 minuter. Och champmogio. Ja. Vi vet inte exakt varför det är så viktigt. Men det är bra att ta det allvar, vi vet inte. Det kan vara någonting.
Men det är jättestor nivå, på jättestor nivå. Men det är också på familjenivå. Det är Gud och himlen viskar. Indirekt, som är jätteviktigt, ja, som jag redan visat den här bilden. Så. Ja, det, jag tror det är så himmelska föräldrar, det är lite mindre risk att ge viktiga saker, berätta mig indirekt genom min fru och andras om. Om vi tänker lite mitt eget ansvar djupare och fatta egen författning, egen beslut och egen förståelse och agera på det, då är det jättebra. Men om jag missar, då har jag fortfarande andra och tredje chans eftersom Gud har inte sagt mig direkt. Men åt andra sidan, det är jätteviktigt att verkligen inte missa kodade budskap och gömda budskap som hamnade i min fru och hamnade i min man, tänker jag. Så att det inte blir spam. Jag kan berätta vad hände. Vi tog verkligen allvarligt den här drömmen av Ingvarie. Ja? Några dagar sedan, out of blue, säger man på engelska, från ingenstans. Ja. Ja. Plötsligt sa Ingvarie, har det hänt någonting dåligt på jobbet idag? Ja? Vad ska jag säga? Ja. Tänkte jag. Jag trodde det är från ingenstans. Out of blue. Vad ska jag säga? Har jag upplevt någonting dåligt idag på jobbet? Så det var inte från ingenstans. Det var orsak som jag sa det till henne. Som jag tänkte inte det så viktig eller dålig. Ja, men det jag lyckades avkoda. Vilket våra förhållanden blir naturligt bättre. Men det utvecklar sig fortfarande. Igår också sa det någonting lite intressant, kodade budskap. Måste jag avkoda. Men jag tror det är jätteviktigt att tänka. Är det inte intressant att Gud pratar genom min fru, Gud pratar genom min man? Kanske meddelandet kan vara otydligt. Men om jag tänker att ja, det är Gud verkligen skickar oss meddelandet. Kanske inte alltid direkt. Och var försiktig, inte slänga dem i spam. Så slutsats är egentligen två. Ja? Att ta hand om varandras ord mellan äktenskap. Vi vet inte vad Gud vill säga. Det kan vara jätteviktigt. Det kan vara inte så viktigt, men också andra slutsats är, ja, om det finns betingelse eller sanafars ut och message, det är bra att ta allvarligt. Man vet inte vad är jämna meddelande. Om vi är intresserade att framkalla Gud providens framåt. Tack för det.